jättebra, andra hitter och fick jag knuffa på en tredje hit, så tog han och sov, så fick jag hålla i honom. Han gör inte så bra. Det är lätt att fokusera. Nej, 3-18 tänkte jag på. Ja, men det är BMW där. Nej, men det är en Mazda också. Tveksam. Ytterst tveksam. Ja. Vi ser i ledningen Kasper. Ja, ni kan höra av er hur det är med de där modellerna. Valk. Det är som likt jaktfalkarna på Anna Varone. Jajamän. Som är nog gamla och vet vad det var för någonting. Han bara pushar iväg och går ut i ledning. På det andra varvet. Vi har för att få ihop grejerna. Vi har då på sista platsen i Sara Söderberg. De delar med Uffe Söderberg, det är den sevärda killen. Men åker 740 och stannar och fara. Han har ruggit fort faktiskt. Den är på sjätte platsen just nu. I ledningen Kasper Falk. Jo, Putti ska vi ha haft tag i. Han hade någon information, vet jag, DJ. Men jag tror han är funktionär så han kan inte göra. Han har skickat meddelande till det. I ledningen alltså, Kasper Falk som leder sista juniorheatet i årets BDS-race här på SRK Hedemora mot Australien. Han har ju haft ett väldigt högt tempo hela tiden där. Nu är det Isak Öberg på andra platsen. Han har också en ganska så god marginal ner mot den här klassiska massan. Mitten av 70-talet, Marcus och Smen. Lite lik en öppen matta faktiskt. Louise Malmström har varit där, då får vi se nu. Ja, då ska vi in. Ja, ska in här och då är Albin Karlsson uppe på en fjärdeplats. Sara Söderberg tar sig upp på femte. Louise Malmström då på sjätte. I ledningen, prins Kasper Falk. Ja, han är helt ohotig. Han är nästan kunglig ute på banan just nu och går i mål som segrare. Riktigt avstånd. Isak Öberg. Mrgrills.se på en andra plats. Nu har vi Mazdan på tredje. Marcus och Smenia, Gnesta mot Grubbe i Mazda 1616. Jag trodde det var en Datsun 1600 SSS, ja, men det är det inte, utan det är Mazda 1616. Grym bil faktiskt. 818 är det jag tänkte på. Det finns 818 också. Ja, ja, de är jag tänkte på. Vi har Alvin Karlsson, Sirpa Racing på fjärde, Sara Söderberg på femte och Louise Malmström på sjätte plats. Och varför tänker man på Mazda 818? Ja, det är för att Polen en gång i tiden hade en Toyota Corolla, sådana KE20.